turistområde. Klockan är ungefär 3. Vi får se om vi är i tid eller om vi är för sena. Det kan vara så att det är fullt, har vi fått höra. Men vi hoppas vi får plats i vårt tält. Älskling, för att vi åkte hit. Det är en upplevelse. Och